glatt. God morgon, god morgon. Santi? Vad ska vi göra? Jaha, det där är en dinosaurie. Vad ska vi göra? Vi sitter i bilen, jag och Santi, och vi är på väg ut en liten sväng. Eller hur, Santi? Titta! Oh, har du en peng? Aha, är det godispeng eller är det någon annan peng? En annan peng. Okej, vad ska du en köpa? En peng. En vanlig peng bara. En guldpeng. Som Pippi har guldpengar. What? Vi är i alla fall på väg till Överby. Vi ska kolla på lite avslutningskläder till Naeli. Och Santi, han behövde ett par skor, eller hur? De är supersnabba. Ja. Tror de har det då? Han är hemma. Du, vad säger du? Ska vi, är vi klara för att gå ut och kolla lite i affären? Ja. Okej, tar vi nycklarna? Kan du knäppa upp din knapp där själv så kommer jag runt och hämta dig. Ja. Hej, är det någon hemma? Hej. Det är så mysigt när du sitter framme med mig i bilen. Jag hoppar. Okej. Okay. Akta. Ja. Oj, perfekt. Då stänger vi. Akta du dig. Du, vet du vad? Älskling, vet du vad? Här får man hålla sin mamma i handen. Nu går vi in på Överby. Kanske. Kommer du? Kan du visa mig? Här är hissen. Ettan. Ja. Får jag visa nu då? Visa nu vloggen. Vad du har för köpt för tröja. Visa. Ah, vilka Pokémon är det då? Vet du? Vatten. Mm. Yeah. Vad tror du pappa kommer säga? Det är ju ni två som älskar Pokémon. Ska vi gå in och kolla på Flying Tiger innan vi går hem? Spring inte in i stängsel. Stanna här nu då. Han blir så kär i den tröjan. Jag var inne på en keps först, men sen så är det Pokémon som är favoriten såklart. Här Santi, här ska vi in. Nu får du titta vart du går. Eld. Här då, nu ska vi in och titta. Ska vi in här och titta lite snabbt? Vad säger du? Ja. Du säger ja. Kom nu. Oj, perfekt. Ta på dig kepsen nu, för nu är det jättesoligt här. Kom nu. Tror du de blir avundsjuka nu när vi åkt hit? Ja. Ja, jag tror pappa och tjejen också vill åka hit nämligen. Känner du igen dig något eller? Santiago? Havet. Det blir så fint väder. Så vi hamnar här. Wow! En späckhuggare. Det blev inga avslutningskläder till syrran. Det var den här lilla killen hade inte ro. Titta här Santi, vad jag har hittat. Vet du vad det här är för något? En killare. Är det killa mig? Den är bara till för att killa dig! Nej, men det är för att killa dig!
Var det du som gjorde första doppet för i år? Du, kan du inte berätta för bloggen om det var kallt att bada? Du är tokig. Ha? Sommarkillen. Vad har du hittat? Tog du med roten och allt? En killare! Anna, en killare! Anna! Nej, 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 nej! Bosch. Har du sett? Kom. Har du sett? Orkar vi upp hela den backen? Har du sett hur lång backen är? Måste vi springa då? Spring du då! Okej, ska vi tävla? Klara? Färdiga? Gå, ni tjuvstartar ju! Nej! Jag kommer vinna, nu kommer jag! Jag kommer vinna! Nej, Gonti! Du är för snabb! Nu vinner jag! Vann du? Ja. Men! Jag får aldrig vinna! Stanna där nu. Stanna där. Santi, det kommer bilar här. Jaha. Jag vill stoppa hundar. Stopp till hundar. Ja, där. Du, vann du? Ja. Va? Varför vinner du alltid över mig? Du kanske har snabbare skor än mig. Vad tror du? Santi, du inte tvätta bilen med några smutsiga kalsonger. Det är prutt i dem. Akta dig nu då. Backar du? Tittar ni på kalsongerna? Tittar ni på kalsongerna? Lämna den där bara. Ska vi kolla på kalsongen om han blir torra? Stänger vi här. Kan han bli torra?